Varmt, varmt välkommen till framgångspodden Pernilla Wahlgren! Får man tjoa åt sig själv? Det får man göra. Ja, vad härligt. Superkul att ha dig här. Ja, men roligt att vara här. Det känns ju att det inte var en dag för sent. Nej, men hur länge har du hållit på? Nej, men bara 6 år. Bara 6 år, ja. Men när man väntar på något gott. Exakt. Då väntar man aldrig för länge. Nej, nej, nej. Och jag är ju, alltså jag gästar ju inte poddar i vanliga fall. Jag har ju en egen podd och jag blir så fruktansvärt trött på att prata om mig själv. Så att jag har verkligen känt så här, nej men gud, nej men jag orkar inte sitta och prata om mig själv i en annan podd också. Så jag har faktiskt bara gästat Värvet innan det här. Mm. Och det var några år sedan. Mm. En stor ära. Så ja, exakt. Det var det jag ville att du skulle säga. Nej då, men jättekul. För nu känns det, nu var jag sugen. Och jag har ju suttit och gjort ganska mycket så här, saker och funderat på så här, okej, men hur ska man bygga upp det här? Och jag brukar ju prata om så här, att man ska designa ett program lite grann. Mm-hmm. Så att jag ska se om du kommer gilla den här tavlan. Mm-hmm. Det kommer bli spännande. Alltså vår, den här podden kommer bli som en tavla som vi tillsammans målar. Exakt, eller? Exakt. Nej, men det är lite spännande grejer i. Och vi ska börja på den första spännande grejen, tänkte jag. Mm. Och det är att vi ska gå in på en sak som när jag själv hörde om lite olika grejer så blev jag lite fascinerad. Mm. Och det är att du får säga om det här är sant eller falskt. Ja, ja. Det är egentligen det. Mm. Men det så, finns väl en sån podd också? Menar du Fördomspodden? Just det. Den har jag lyssnat på i bilen en gång med Benjamin ibland. Ja. Mm. Så att det här är lite saker som jag tänkte vi kan diskutera om lite. Mm. Första grejen. Glömde gå av Finlandsfärjan för att du bloggade? Nej, jag glömde gå av den för att jag satt i telefon. Okej. Okay. Men jag glömde gå av den. Var tvungen att åka tillbaka igen. Vem pratar du med då? En tjejkompis. Ja. Mm. Det var någon viktigt eller var det någon? Nej. Nej, men det, alltså grejen var att det var Ålandsfärjan och jag visste inte att det var skillnad på den och Finlandsfärjan, för Finlandsfärjan där sitter man ju bara och åker med och så giggar man och så åker man hem igen. Men nu skulle jag liksom till Åland för att gigga, så jag tänkte att när den lägger till så lägger den väl till och så ja. Säger de till lite mer tydligt och så stannar den där, men de sa till lite otydligt. Jag hörde inte det. Och så plötsligt så lämnade vi kajen och jag bara, nej, men jag ska. Så att det var lite pinsamt eftersom det var ett gig, så att men jag åkte tillbaka till Sverige 3 timmar och så tillbaka till Åland 3 timmar och så giggade jag. Blev det liksom eftermiddagen gig istället. Ja, det är skönt att det löses i alla fall. Mm, jätteskönt. Har det kommit fram någon gång en äldre man och sagt, du ska inte tro att jag vet som det är, för det vet jag inte. Ja! Men gud, hur visste du det? Vad roligt. Ja, visste du en sjuk? Äldre vet jag inte om han var, men det var på någon krog när vi var ute på turné och var ute på den tiden man fick gå ut efteråt. Och han var ganska dragen, så han bara, du ska inte tro att jag vet vem du är, för det vet jag inte. Och vad svarar man på det? Jag skrattade väldigt mycket. Jag bara, nej, vad bra, tack. Ja. Mm. Du satt i soffan och mös och kollade på Nyhetsmorgon, varav programledaren sa, efter pausen så ska vi få träffa Pernilla Wahlgren. Ja. Alltså, den är ju helt otrolig. Ah. Den är helt otrolig. Ja. Ah. Och det är väldigt typiskt jag också, känner jag. Att jag är så där liksom... Jag är alltid nervös när jag tackar ja till direktsändningar. Vare sig liksom tv eller morgonradio eller något. För att det är så lätt att det bara försvinner i mitt huvud. Och så har jag ingen aning liksom. Så jag har ju missat några radiointervjuer ibland så där. För att jag helt har glömt bort liksom. Jag vet det innan jag skulle lägga mig och sen så glömmer jag bort det liksom. Men vad gjorde du då? Slängde du på dig dina... Ja, jag bor ju på Lidingö och det går ju ganska fort från Lidingö till tv-huset. TV4. Så att jag hoppade i kläderna och bara drog fort som fan och kom exakt. Ja, men det är ju, det där kan jag känna ibland så om man skulle stå och vänta på bussen eller vänta på någonting. Alltså den här väntan är slöseri med liv. Ja. Har jag känt en del. Så att man vill ju gärna komma när saker börjar. Jo, men så funkar jag. Så man inte kommer en halvtimme innan är lite stress nästan. Snälla, det är det värsta jag vet. Alltså om jag spelar en föreställning så kommer jag typ en kvart innan, för att det är bara onödigt vad det är. Bara jag vet att jag blir klar på en kvart, då är det lugnt liksom. Jag får inte göra så att föreställningen blir sen. Det händer inte. Men jag har inte lust att sitta där och småprata och fika en timme innan. Nej. Nej. Vi går vidare på nästa. Mm. Du har funderat på om du skulle byta liv helt och hållet och öppna ett litet fint spanskt café som heter Pillans Praliner i Marbella. Nej.
Pillans praliner. Jag kallas inte ens för Pillan. Det är folk som tror att de känner mig. De säger, tja Pillan, hur är läget? Man bara, hej, jag har aldrig kallats för Pillan. Men du kanske har det mer för att ha lite low profile. Därför har Pillan. Exakt. Men Pillans praliner var ett ganska bra namn. Men jag tycker att den klingar bra. Mm. Den är storsäljare. Och absolut. Det vill ju ändå Wahlgrens familj. Det handlar ju om, ska ju sälja om man ska väl ska göra. Absolut. Grejer. Men det var ju ett hotell till salu i min by ett tag som min son sa, fan mamma, du borde köpa det hotellet. Du skulle tjäna mycket pengar som helst där på att driva ett litet hotell med min by. Men nej, jag har ingen dröm om att driva ett hotell. Men kan det komma sig att du skulle kunna... Eller ett fik. För du är ju så otroligt mycket i allt. Mm. Alltså till 110% verkligen. Mm. Och det är ju bara att kolla på. Det står ju liksom 25 pers här bredvid och bara filmar. Jag har aldrig varit med om det. Nej, men skulle du kunna känna så att nej, men nu är det lite spännande att släppa allting och typ dra ner till Marbella och ha det som där och kanske leva ett gäng år där och säga nej till Wahlgrens värld och alla kamerafolk och alla poddar och allting sånt. Mm. Jo, men alltså egentligen så ligger det en liten sanning i det där, för att jag har ju en egen butik med en tjejkompis som heter Mia. Den heter Mia Nilla. Och vi hade, innan vi öppnade butiken, så hade vi faktiskt planer på om vi skulle öppna butik eller ett litet café. Så det har ju funnits med. Och absolut vore det mysigt. Jag vill ju liksom bli gammal i Marbella. Det är ju tanken. Att liksom, för jag har ju märkt hur bra mina föräldrar har mått av att liksom tillbringa ålderns höst i ett varmt land. För man mår så mycket bättre av solen och ljuset och värmen. Och jag skulle nog bli jätterastlös av att inte göra någonting. Så att det kanske blir lite pillanspraliner i alla fall. Ja, vem vet. Ja, kanske. Jag gillar ju att baka, så att vem vet. Who knows. Mm. Vi går in på nästa sak. Du har kört fel sida av vägen under en lång tid och tänkte, vad är det för idioter som inte åker på den här vägen? För den är ju snabbast. Ja. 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 Det var så läskigt. Jag tänkte att det var... Jag bara, men gud, varför? Det är ju en tvåfilig väg. Varför åker alla bara ena filen? Jag åkte om alla bara. Tills jag bara, oj, nej men gud. Ja. Men det var ingen skada skäl. Jag hann upptäcka att det kom en bil långt där borta mot mig. Så jag bara, okej, men då åker jag in här. Ja. Ja, men det var lite virrigt. Mm. Vi går in på nästa sak. Har du fått reda på alla de här? Det är bara två saker kvar. Ja. Du säger ofta att när folk liksom frågar var du är någonstans, så är ett standarduttryck som du säger på Lidingöbron. Och det är ju resulterat till att folk inte litar på dig längre och har en liksom trustproblem. Och då så vill folk att du ska ta ett foto eller facetime och visa att du verkligen är på Lidingöbron. Det stämmer exakt. Det är nog mitt kamerateam som har skvallat om det, tror jag. För att det är alltid med på väg hem. De har ju liksom nyckel hem till mig, så att de sitter ju ofta redan och väntar på mig. Antingen sitter de redan där när jag vaknar och går ner för trappan i pyjamas. Jätteoklart. Eller också ser jag på väg hem och då är de redan hemma och då brukar de fråga, var är du? Och det är ganska bra. Även om man är på väg in till stan och ska möta någon, så är Lidingöbron det bra, för att då tänker de, men hon är halvvägs, då är hon snart här. Men säger jag så här, nej, jag har precis lämnat huset, då tänker folk att det kommer ta tid. Mm. Men jag kör ganska fort. Så att jag... Men inte snabbare än det man får köra? Nej, gud, nej, skulle jag aldrig göra. Nej. Bra, du kör fort men inom Sveriges gränser. Riksgränsen. Ja, mm. Och till det här, så här hur, skulle du kunna berätta hur en dag ser ut? Med lite så här, struktur, rutiner, sådana grejer. För du har ju så otroligt mycket saker igång. Mm. Och hur... Håller du reda på allt? Och här ser man ju att vissa saker håller du ju heller inte reda på. Nej, men jag får ju varje vecka så får jag liksom ett schema skickat till mig på sms. Och då de som delar det är liksom typ teamet i Wahlgrens värld med min manager och min, vad heter det? Alltså de som är samarbetsansvarig liksom. Och då synkar de med varandra så att inte liksom allting krockar. Och sen har vi en gemensam kalender då där jag kan lägga in saker som jag ska göra. Så där måste jag också lägga in om jag nu har en tid hos frissan eller något. Så att, för jag vågar inte boka. Jag är konstant livrädd att dubbelboka mig. Mm, det är ju min skräck hela tiden. Så att ingen kan ringa till mig och fråga, skulle du kunna komma hit på onsdag? För då får jag panik. För jag vet inte riktigt vad jag gör på onsdag och då är jag rädd att jag lovar bort mig och så ska jag vara någon annanstans. Så att det är väldigt bra att vi har liksom en gemensam kalender. Och sen har jag då vissa dagar när jag är ledig och då försöker jag att köra någon sån här egen tid eller kanske
spela padel eller något annat. Har du fastnat för padden? Ja, men jag älskar att spela padel verkligen, men jag har inte blivit så besatt som många av mina kollegor i branschen. Jag har heller inte varit så mycket ledig som de har varit. Så att jag har ju många så här kollegor som blev av med alla sina jobb, och när det liksom är helt tomt i schemat så blev padden liksom ett sätt för dem att både ses och hålla kroppen igång. Men jag har jobbat extremt mycket. Jag har haft 3 olika tv-produktioner det här året samtidigt plus allt annat, så att jag har inte hunnit spela så mycket padel, men jag tycker det är kul när jag väl gör det. Mm. Vad har du för saker igår? 3 olika produktioner har du haft, och sen så har du podden, och sen så åker du till Marbella, du ska bygga hus nu också, och sen så är du mamma också till ett gäng. Jag är mamma, måste ta hand om lilla Bianca, se till att hon får i sig mat. Nej, men och sen har jag ju en klädkollektion som man då ska släppa, nya släpp varje säsong som ska jobbas med. Och sen har jag som sagt var en butik som jag har klivit av ganska mycket av ansvaret just på grund av att jag hann inte liksom. Men den är ju rullande och jag ska väl vara lite delaktig även om jag inte är jättemycket. Och sen är det de här samarbeten som man har som faktiskt tar väldigt mycket tid om man vill göra det liksom bra. Och vad har jag mer? Just nu kommer jag inte på något mer. Känner du dig stressad? Nej, alltså jag gillar att jobba mycket. Och jag känner mig inte stressad. Alltså, för att det här året så hade jag ju Yes Chef, ett matlagningsprogram, och så hade jag Masked Singer i spelning och Valgens värld. Och innan det så hade jag... Gud vad bra Masked Singer också. Ja, ah, kul! Wow. Ah, ja, det är jätteroligt. Ett jäkla program alltså. Mm, skitkul, det var väldigt roligt att spela in. Just att när man tackar ja till något som är helt nytt, man har ingen aning om vad det här är. Nej, men innan jul där så hade jag ju, eller förra året hade jag julkalendern också som var jättemycket. Och då blir folk så här, men gud, går inte in i väggen och tycker inte att det är jobbigt. Men jag tycker inte det, för att jag har sånt himla, himla roligt jobb. Så att skulle jag jobba med liksom tv-produktioner som jag tyckte var tråkiga eller som någon person som jag inte tyckte om eller som gav mig dålig energi, då skulle jag ju kanske må dåligt. Men jag är ju bara omringad av fantastiska människor, så att jag får energi av mitt jobb. Mm. Och sen när jag är ledig så är det liksom... Då är du all in ledig. Ja, då är jag all in ledig, och då är det verkligen, då är det familjen och kompisar. Inget annat. Mm. Vad betyder dina vänner för dig? Ja. För jag har också hört att du har dina vänner som du har. Mm. Men sen är du också en person som inte släpper in så himla många andra på livet, eller? Att du är ganska tajt med dem du har. Ja, det. Jag har ganska många nära vänner skulle jag säga. Så att jag har inte bara en så här, utan jag har flera nära vänner. Och de som jag är nära är jag väldigt öppen med. Då berättar jag allt liksom. Då har jag inga. Men jag är ingen sån där... inte så mycket för att gå på kändismingel och hänga med för mycket folk som jag inte direkt... så här ytligt bekanta i branschen. Alltså det har jag inget behov av, och skulle jag träffa dem skulle jag säkert tycka att det är jättetrevligt, eller jag tycker att det är trevligt, men jag kanske inte står och öppnar upp mig för dem, såklart. Susanne Nordström, hon känns ju verkligen som en av dina absolut närmsta, och hon var ju med i ett väldigt så här speciellt läge också när Benjamin skulle födas. Mm. Kan du inte berätta om det lite grann? Ja, alltså Susanne är ju då en av mina äldsta kompisar. Vi lärde känna varandra, hon var tillsammans med Micke Bojors som var gift med Marie Fredriksson, och Micke var min kapellmästare. Och jag var 17 och åkte ut på turné, och så följde Susanne med på turnén, och sen har vi behållit vår vänskap genom alla år. Och hon har varit nära mig och hjälpt mig med, jag brukar kalla henne för min extra man, för att när man inte haft någon man så är det hon som har hjälpt mig att måla, tapetsera, snickra, göra allt så här handyman liksom. Och när Benjamin skulle födas så var jag hemma hos Susanne, och det var första premiäravsnittet av Robinson. Kommer jag också mitt på tv, så vi satt och kollade på det. Och så fick jag verkar och försökte få tag på Emilio då, som skulle jobba på sin restaurang Il Conte. Och då sa personalen att han inte är där, och så fick jag inte tag på honom. Och på den tiden hade man hade mobiltelefoner, tror jag. Men han hade i alla fall, jag fick inte tag på honom, och det visade sig att han hade lämnat den hemma. Så vi gick hem till min lägenhet på Banergatan och hämtade liksom väskan, för jag hade jättemycket verkar. Och så skrev jag väl en lapp till honom att vi är på BB, kom dit. Och så åkte vi in på sjukhuset, Susanne följde med, och Emilio kom ju inte, så att hon var den som klippte navelsträngen.
Och jag är väldigt, väldigt glad att hon var med. För att det blev en positiv förlossning för mig ändå. För att jag hade min bästa vän med mig. Och jag kunde till och med liksom skämta efteråt. Vi har filmat förlossningen. Och då säger Susanne så här, vill du hälsa Emilie någonting? Ja. Vad fan är du? Så jag är på Spybar. Och det var han. Han var på Spybar? Han var på Spybar. Han kom hem väldigt sent eller tidigt på morgonen. Så att, Men var ni fortfarande ihop då eller? Mm. Ja, nu var ni. Ja. Mm. Så det... För det där är ju en liten så här, speciell situation. Det är en jättespeciell situation. Men han... Och lite så, och du, alltså, man kan ju skratta åt nu, men det är ju väldigt sorgset. Ja, det är sorgset. Men jag har alltid sett det som att den stora förloraren var ju han. För det var ju han som missade det fantastiska i att liksom föda barn. Det är ju en sån fantastisk händelse. Och det var ju inte alltså, bra mellan oss. Han var inte på en bra plats i livet. Och det tog ju slut bara... Alltså, han gjorde slut direkt efter, så att han var inte riktigt där, om man säger så. Och sen flyttade jag ut med alla barnen från den här lägenheten, och sen bodde jag ju själv med dem i alla år sedan dess egentligen. Det här är ju också så här, så himla genom att jag blev pappa för 3 år sedan. Mm. Och då har ju verkligen livet gått så här, förändras något enormt. Mm. Och innan man blev liksom förälder själv, så förstår man inte vilket jobb det är också, och hur mycket som krävs, och vilken livsförändring det är, och hur mycket tid man hade innan. Ja, hur mycket tid man hade. Men hur är det att dra hela lasset själv? Ja, men jag tror att jag har någon styrka att jag egentligen inte tycker att saker är så jobbiga när jag är mitt i det. Och det är klart jag kan se tillbaka och bara shit, jag var liksom ensamstående med 3 små barn och jobbade hela tiden samtidigt med massa olika teaterproduktioner och sådär. Men ja, det är klart att jag måste tyckt att det varit jobbigt, men jag har liksom inga starka, jag hade jättebra barnflickor, några olika som var, liksom blev som en extra familjemedlem, så jag kände att jag hade avlastning och kände du sviken? Ja, men det är klart, hjärtesorg och så har jag haft. Och samtidigt så var jag ju, alltså min stora rädsla, det var att då i det här fallet Emilio skulle träffa någon ny, och att barnen skulle få en ny extra mamma, och att de skulle ta halva delad vårdnad, och att jag skulle förlora halva tiden mina barn. Och när det aldrig hände, så tror jag att jag var så tacksam för att jag fick vara med mina barn. Så jag har aldrig sett det som att det har varit något negativt att jag fick ta hand om dem helt själv, utan jag har varit väldigt tacksam för det faktiskt. Sen var det ju tungt, absolut, och man räckte inte till kanske alla gånger, men snarare tråkigt för dem kanske att de missade mycket av tiden med sin pappa när de var små, och han vet jag har ångrat det jättemycket i efterhand, men jag var inte bitter på honom för att han inte var med barnen, för att då fick ju jag vara med dem desto mer. När du kollar tillbaka på det här nu då, under den här perioden, vad var det som var absolut tuffast att vara ensamstående trebarnsmamma? Är det några saker som du var så här, ah, där var nog en av de kämpigare grejerna? Var det läggningarna? Var det månaderna? Var det nätterna? Var det att få ihop jobbet i kombination med hämtningar, alltså med allt vad det innebär? Nej, jag tror på riktigt, jag har haft så himla bra uppbackning, dels av mina föräldrar, min pappa har varit fantastisk, hjälpt mig otroligt mycket med barnen hela tiden. Han var nästan som en extra pappa till Oliver, kan man säga. Och hjälpte mig att hämta och hämta på dagis och såna saker när inte jag kunde, eller i skolan. Och sen har jag haft den här barnflickan då, som var alltid då var hemma på kvällarna. Och jag kände mig jättetrygg. Barnen älskade henne och hon älskade dem. Och sen tror jag också just det här att jag har världens roligaste jobb har gjort att när jag gick hemifrån till teatern så liksom... Ja, då fick jag liksom den energi jag behövde där, och sen när jag kom hem så var jag en glad och bra mamma. Sen har jag haft perioder och det har varit jättetufft som ensamstående mamma när liksom jag har blivit motarbetad. Så att jag har ju haft tunga, jobbiga år med barnen också. Men när de var små så ser jag faktiskt ingenting. Liksom. Jag vet att det var tungt, jag vet att det var tufft många gånger. Men antingen har jag förträngt det. Ja, men på riktigt, det är jättesvårt. Jag kan inte se något specifik. Ja, jag bröt handleden när jag spelade Pippi Långstrump. Jag ramlade av lilla gubben. Och då var det jäkligt tufft. För att
var Benjamin så liten så att han hade blöjor. Och då kom jag ihåg att jag stod och grät när jag skulle liksom... Bianca stod och grät för hon ville ha någonting. Och han låg på blöjbordet, eller skötbordet heter det kanske. Och jag kunde inte byta blöja med vänster hand. Ja. Och då var jag så här, vad är det här? Men annars, jag vet inte. Jag kanske bara målat upp någon rosenskimrande bild. Men så, det har inte bara varit lätt, absolut inte. Men... Men det var tuffare i alla fall när det var de här rättegångsbitarna och allt ja, det där. Ja, absolut. Det har varit mycket. Då var det psykiskt jobbet och sen var det att få ihop vardagen med allt det andra också. Precis. Så de bitarna har varit mycket, mycket värre. I mitt liv, det som har varit tungt, det har varit liksom mina separationer och det här jobbiga, negativa. Men att ta hand om tre barn ensam som tjafsar och bråkar eller fixar mat till dem, det tyckte jag inte var jobbigt. Vem tjafsade mest av dem då? Bianca, var hon den som var mest? Nej, alltså Oliver var ganska bråkig och utåtagerande när han var liten. Så att det var väl ganska mycket syskonbråk. Men jag vet, jag åkte på en tågresa när jag träffade Theos pappa, så åkte vi till Göteborg med alla barnen. Och vi hade ju med dem hela tiden på alla resor och semestrar och åkte ingenstans utan dem. Och då bråkade de som 17, alla tre barnen på tåget. Och då sa jag till Oliver att ni måste faktiskt... be Jocke om ursäkt, för det så här kan man inte bete sig liksom. Han är inte van vid barn. Bara, här kommer de. Ja, Volgens barnen. Livrädd att fan, han kommer dra, han kommer dra. Ja. Då skrev Oliver en lapp då, skrev jag ber om ursäkt att vi var så bråkiga, men du ska veta att det är ingen dans på rosor att ha oss. Han bara okej. Okej, då känns det bättre nu. Ja, tack för den, Oliver. Exakt. Men han höll sig kvar ett tag i alla fall. Ja, ja. Och hur träffades ni? Du och Jocke? Som vi, är då Theos pappa. Ja, precis. Ja, men vi träffades på när jag blev vald till Sveriges sexigaste kvinna. 2000... Alltså, dålig på årtal. 2002 tror jag att det var. Och då var han på den festen. Och så, ja. I want the best! Yeah, exactly. I want the best! Ja. Ja. Gick han fram till dig då, eller gick du fram till honom och sa så här, jag, om du inte redan har sett det, så jag har faktiskt valt till Sveriges sexigaste kvinna, så att, precis, det, ja, det gick inte undgå, för den drog du ganska mycket efteråt till alla. Ja. Nej, jag behövde inte det blev ju han där då. Nej, men det var faktiskt Susanne som, för jag stod och pratade med honom och hans kompis, och då sa han, men var det där, gud vad snygg han var. Jag vet inte, ja, men ska du inte ta kontakt med honom? Nej, gud, det vågar inte jag. Ja, men då gör jag det. Så då gick hon fram till honom och sa att hon där borta, hon vill ha ditt nummer. Skicka det. Och jag måste bara säga så här, att jag kollade ju på honom nu i researchen och sånt där, och jag ser lite ut som honom. Ja, ni är lite lika kanske. Ja. Raka Nej, huvud. Men vi är lite långa. Jag har inte träffat honom. Nej. Men jag antar att han ändå är ganska lång. Ja, han är lång. Och sen så är vi rakade. Ja, det ser annars är han ganska mycket större. Än han är större än jag. Mm. Det såg jag också. Mm. Vilka jävla gans han har, alltså. Jag vet. Fy fan. Ja. Ja, det är magiskt. Mm. Det är mycket biceps curls där också. Ja, så är det. Det är bra. Så är det. men det som... jag tänkte faktiskt på en sak. Mm. Och det är så att... ni separerade ju sen också. Mm. Och innan... Det går bra för mig. I mitt kärleksliv. Ja, men det är ju trots allt också bra att vara i... Alltså det är bättre det än att vara i en relation också. Nu pratar jag mer allmänt bara. Mm. Som inte, men Emil var mer åt det hållet kanske då. En relation som kanske inte är bra. Då är det ju bättre att det ska ta slut än att man är ihop med något som inte känns precis, bra i alla fall. Precis. Men det jag tänkte med Joakim i alla fall, så en sak som jag själv tyckte var lite sorgligt och var lite så här, det var när jag lyssnade på din låt. Mm. Som förklarar lite grann livet efter den här separationen. Mm. Och hur det fungerar med barnen och så. Eller barnet med Theo. Mm. Ja, men den är ju otroligt så här självupplevd verkligen. Och kanske också det som är stora skillnaden med separationen med de stora barnens pappa och Theos pappa, att där fick jag ju verkligen uppleva det som jag var så rädd för med första separationen, att Theos pappa ville ju ha exakt delad vårdnad från start, och han var ju liten när vi separerade. Och det var alltså, ja, så det var liksom dubbelsorg.
För ett, sorgen att bli lämnad av någon som man fortfarande är kär i, och så två, att bli av med liksom sitt barn. Så det, ja, men det har varit några tuffa år. Och hur var det där som du förklarade i texten? Att du, jag bara, när jag satt och lyssnade på den här och tänkte mig själv där att jag och Ida skulle gå separerade vägar, och sen så tänker jag Elvis där i en annan familj, och jag själv är utanför och tänker, och sen så ser jag att han lever ett liv utan mig. Nej, men det har varit fruktansvärt, och jag tyckte att det var otroligt, alltså otroligt, det gjorde så ont i början, plus att den personen då som Theos pappa levde med hade, ja, jag hade ingen relation, bra relation med henne, och då blir det ju också jobbigt, för då kan man inte, som jag sa, min skräck var ju att se dem i mataffären, och så kan jag inte gå fram och säga hej för att det är så liksom skadat. Och så just den där känslan att se sitt barn med en ny familj där man inte ingår liksom. Så absolut har det varit tungt, och det har tagit många, många år för mig egentligen innan det liksom, innan ja, hjärtat läkte. Och idag har vi en jättebra relation, och Theo kommer och går som han vill mellan oss, och vi har inte ens liksom fasta veckor, utan han har heller ingen lika dålig erfarenhet som mina stora barn har av våran skilsmässa och sin barndom, lika bra Theo, alltså han vet inget annat. Han är så här, ja, mamma och pappa, jag har ingen minne av att de har bott ihop, men jag har heller ingen minne av att de någonsin har bråkat eller har varit i en konflikt liksom. Är det något som du har lärt dig av det här? Som, det tar ju dock slut för, jag tror att det är typ så här 50% efter 3 år när man har skaffat barn. Det är så här jättehög procent. Ja. Men är det någonting som du skulle gjort annorlunda eller kan dela med dig av till de som lyssnar på det här nu? Och ja, det kanske tar slut om ett halvår eller precis har tagit slut. Ja, men det viktiga är ju att aldrig använda barnen som liksom marionetter eller att ta ut sin bitterhet på den andra via barnen. Det är ju det absolut värsta man kan göra. Utan att man hela tiden försöker liksom, se till barnets bästa. Och ja, det agg man har mot den andra personen, det får man försöka klara av själv. Liksom. Men inte... Theo ska ju aldrig behöva känna skuld för någonting. Eller liksom, eller för... Han måste ju få älska sin bonusmamma, och då får man ju hylla det och tycka att men gud vad bra att hon är snäll mot dig. Sen kanske inte jag behöver gilla henne. Jag hörde i en annan podd, du har ju en kär dotter som inte... Skräder orden. Men jag hörde att du har börjat dejta någon nu i alla fall. Eller det hörde hela svenska folket. Ja, jag vet. Ja, det... Du har säkert fått 1000 frågor senaste veckan på det. Ja, precis. Ja, det råkar bli så. Det råkar bli så. Nej, men på riktigt. Och jag har ju alltid sagt, de senaste åren så har jag sagt, nej gud, jag vill inte dejta, och dejt är inget för mig. Och jag har ju testat lite så här appar. Och jag har typ swipat höger, och sen när de har svarat så har jag fått panik. Och inte vänster. Så att jag menar, jag bara, varför ska jag... Det var inte real, it's fake, Pernilla. Du började skriva på kinesiska bara, kinesiska tecken. De måste inte tro det. Ja, men det var, jag var med i någon sån här raja, någon sån här special, för bara vissa som får vara med, man måste bli inbjuden. Och då satt jag bara, nej men gud, jag orkar inte. Och så, ja... Swipade på någon dag. Roger Pontare och ja, Björn Skifs. Och... Nej, men då så var det någon som jag hade swipat på och så svarade han tjoflöjt. Och jag bara, vad ska jag svara nu då? Tjoflöjt tillbaka, eller jag fattar ingenting. Så det tog stopp där. Vi kom inte längre än till tjoflöjt. Skrev han? Det var en han då? Ja. Och då skulle jag ju svara att antingen tjoflöjt tillbaka eller... Men det är svårt där. Ja, det är svårt. Det kan bli så fel. Ja. Nej, men det inte svara något alls. Exakt. Så att jag ens skulle liksom börja dejta, det trodde jag faktiskt inte. Men nu har jag faktiskt bestämt mig för att det här är året då jag börjar att dejta. Så får vi se vad som händer. Ja, så du dejtar flera? Nej, det gör jag faktiskt inte. Det lät som det. Då har vi börjat dejta. Och sånt. Ja, nej men jag, precis. Det här är ju jättenytt. Vi får se. Vi får se vad det går. Jag önskar dig oavsett all lycka. Ja, tack. För att det är väl alltid skönt med... Du har ju dina fantastiska barn. Men ja, men det har om jag. Om du vill precis. Något mer så önskar jag dig
någon mer. Ja, något men, mer. Ja, men just nu känns det jättebra. Men jag vill heller inte prata för mycket om det. Man vill inte jinxa och man vill liksom... Nej, och sen är det lite speciellt att dejta dig när du är så otroligt famous. Exactly. Ja, vi såg någon gång liksom, det börjar bli så paparazzis utanför din postlåda, fundera på så här, vem är det som, vilka rör sig om runt om huset, så här, sätter upp så här, ja, kameror ja, och hela aning. Tiden. Ja, det blir så väldigt speciellt. Bara, hej, ja, du verkar vara jättetrevlig. Jag måste bara säga så här att här har du ett papper med saker som kan hända du om du träffar mig. Skriva under. Skriva också, ja. Om du råkar vara med i bild i film också, måste vi ha rättigheterna på att använda dig. Jag sa det till honom första dejten vi hade, så frågade han, men jag fattar inte vad då. Du filmar alltså reality, är de med hela tiden? Jag bara, ja. Det sitter kameror här riggade som filmar oss hela tiden nu. Han bara, va? Men det gjorde inte. Men det är ju speciellt. Så därför vill jag ju ta det väldigt lugnt. Liksom, och ropar inte tjoflöjt än. Nej, nej, nej. Nej. Håll på flöjten. Jag håller på flöjten. Bokstavligt talat. Precis. Nu blev det för snuskigt för mig här. Nu måste jag. Ja. Jag är också ett barn. Förlåt. Jag är vuxen men ändå ett barn. Jag tänkte gå in på en annan sak. Från barn så tänkte jag gå in på barn. Ah, okay. Ett av dina andra hopp. Barn. Och det var någonting som jag också tyckte var otroligt fint. Som var så att jag kollade på... men vad man än kollar på så är det någonting. Man kollar ju på... Mask Singer, sen sätter man på Wahlgren, så nu kan man hoppa över, man kan ju variera lite Benjamins kanske. Ja. Det finns ju alla. Nej, men det är vädret, någon. Är det någonting som ni har tänkt göra? Nej. Nyheter? Det är ingen som är väderflicka än, det kanske vore något. Ja, komma in där också. Men annars är det ju typ så här. Det är alltid någon på tv, någon kanal. Ja, men det blir ju lätt så. Talang också har vi det. Men det är väl inte helt fel det heller. Det är väl bra. Nej, vi har tagit över nöjesindustrin här. Ja, ja. Något som jag tyckte var otroligt vackert är det här vi ska kolla på nu. Och den har jag tyckt är så fin. Så den ligger, jag kanske lägger in 5 låtar per år på min typ Spotify-lista. Och det här var en låt som jag la in väldigt mycket. Men det var ju när Benjamin kom och... Ja, för gissa. Ja. Sjöng det stora röda huset för sin mormor och morfar. Ja. Ja. Vad tänkte du på när du såg det? Nej, men att det är så fint att han kan ge sin mormor och morfar den här sången, och för mig så betyder det så mycket, för att Björkhag eller det stora röda huset då, det är ju mitt barndomshem, det är där jag är uppvuxen, så det har ju betytt så otroligt mycket för mig och mina syskon, och att det då får betyda lika mycket för mina barn är jag ju otroligt tacksam för, och att mamma och pappa får vara med om det och se liksom, få den här kärleksförklaringen av sitt barnbarn är jättefint. Ja, det var så vackert. Och sen att den är så himla fin, den låten också. Mm. Så välskriven och så himla vacker. Mm. Och jag tyckte också var så här att jag hörde att Hans sa det, att han ville att Benjamin skulle sjunga den på hans begravning. Ja, men jag vet. Och det är så här, man bara... Ugh. För det är ju så, när man har föräldrar som är över 80, så inser man ju att de kan ju inte leva tills de är 120, hur mycket man än vill. Utan jag hoppas att de får leva tills de blir 100. och det är också bara 20. Alltså det går tidigt, som min pappa sa, att det känns som man har tittat på mobiltelefonen och så har man bara 20% batteri kvar. Man bara, oj, snart så dör den liksom. Och han sa, den känslan får de ibland, att de har inte så mycket tid. Och det har varit extra jobbigt nu då i det här året. Att sitta inlåst och inte få träffa sina vänner och sina barn och barnbarn som man vill. För att de har inte den tiden att bara pausa. Liksom. Hur känns det att tiden inte är evig? Nej, men det är ju fruktansvärt. Jag... Tänker du på det ofta? Ja, nej, inte så ofta, för då blir jag så himla ledsen. Jag vet att jag och Linus satt någon dag och började prata om det. Tänk när mamma och pappa inte finns längre. Och då började vi storgråta, för vi bara, nej, men vi kan inte ens... tänka den tanken. Jag har ju vänner som börjar förlora sina föräldrar nu eller har, och det är ju, jag kan inte ens förstå hur det känns att bli av med en förälder liksom. För de ska ju alltid finnas där, tror man. Mm. Det är ju så. Men samtidigt är jag jätteglad att mina föräldrar är nu 84 och så pigga som de är, och friska, och de är ju så ungdomliga. Alltså jag kan inte tänka mig att de, alltså jag ser dem knappt som gamla,
när jag ser andra så här i deras ålder så går de med i shape och pratar så här. Och de är så här, de är roliga och de är med och mamma och filmar nu julkalendern del 2 eller barnprogram och de är så liksom ja men pigga så att jag hoppas att de får vara det länge till. Vad har du fått mer av dem? Vad har du lärt dig av dem? Alltså grundtrygghet, kärlek. De är otroligt kärleksfulla, omtänksamma. Jag har fått jättebra självförtroende. De har alltid liksom uppmuntrat oss barn och varit jättestolt över oss och vågat säga det. Och funnits där utan att pusha eller tvinga en till någonting. Och jag har fått göra alla mina val som jag velat. De har aldrig liksom dömt mig eller... Och så fort det då har varit jobbigt i mitt liv så har de alltid ställt upp till 100%. Mm. De verkar verkligen helt fantastiska. Alltså. Mm. Jag ska faktiskt träffa din kära mor om någon månad. Nej? Ja, så himla kul. Är det sant? Jätteroligt. Hon har väl aldrig varit med i en podd, tror jag? Nej, jag har inte heller sett henne florera runt på något sätt. Jag har inte stenkoll, men jag har inte sett henne. Men det ska bli jättekul, verkligen. För hon har ju också sett ett stort avstamp i Sverige, så att det ska bli... Så magiskt. Ja, och det är så kul också för nu tack vare Wahlgrens värld så har ju hon liksom blivit så här ungdomar och barn vet ju vem hon är liksom. Och gillar henne. Så du, det... Om du skulle få ställa en fråga till henne som jag spelar upp för henne i podden som du tror kan bli en spännande svar på eller spännande diskussion kring. Vilken fråga skulle du ställa till henne då? Åh, vad svårt. Jag vet ju det mesta om henne. Jag vet ju att hon tyckte i början med Wahlgrens värld att det var lite jobbigt att vi var så öppna och frispråkiga och sådär. För att det är man inte hennes generationer där hon kommer ifrån, utan där håller man liksom saker inom familjen. Men nu, alltså hon är ju väldigt rolig och det var ju som min första show, Kort, glad och tacksam, så gjorde jag en entré genom min mammas vagina. Så vi byggde en jättestor... Happy day! Ja. Mamma, jag tänkte säga att du är med på våran show. Ja. Vi kommer hylla dig på ett sätt. Det var ju så, hon var ju typ stolt. Hon bara, ja, min vagina är i alla fall med i showen. Och sen till show nummer 2 då, Hybris, då fick pappas snoppa med på törn. Så att de är glada. Bad du dem skicka de här klassiska skulpturerna på den så att det blir lite verklighetstroligt då, eller? Nej, så långt gick vi inte. Nej. Nej. Och mina föräldrar har faktiskt fortfarande inte sett min senaste show, Pernilla Wagner Hybris. För vi var tvungna, de satt fast i Spanien då, i karantän. Och sen stängdes ju allting ner. Så att det ser jag fram emot väldigt mycket när vi öppnar showen. Och pappa får se vilken succé hans snopp gör i showen faktiskt. kommer det någon till show efter? Har du börjat fila på någon ny efter Hybris? Ja, vi har redan massa planer och sådär och tankar. Men först och främst så vill vi ju ta upp Hybris igen. För vi hann ju bara spela den ett jättekort tag. Vi var första veckan på turnén. Och vi hade ju en utsåld turné som skulle pågå i 1,5 år, tror jag. Ja, det är helt otroligt vad det var bokat. Det var ju också så här när jag och Ida skulle boka så bara allt är bokat. Ja. Det är bokat. Ja, nej men det är så. Och så bara från liksom Hybris som man hade då för att det gick så bra, typ. Och så bara, ingenting. Så vi längtar efter att få börja köra den igen. Och det lär vi ju få göra ett tag då. Är det några namn som ni inte hade där som var så här att det här stod det verkligen med istället för Hybris och Kort, glad och tacksam? Är det något namn som ni var så att det här hade varit riktigt coolt men det kanske är för mycket? Eller? Våran tråd när vi bollar idéer vad showen ska heta, det är det roligaste ever. Vi har så mycket, och så mycket så här icke-PK-namn som ni inte fått av. Men jag hade ju en idé att jag skulle sitta vid en faxmaskin och säga no more fucks to give. No more fucks to give. den är ju... Men väldigt mycket roligt. Men vi hade undertexten är ju hon kom, hon såg, hon sponsrades. Och det är ju också väldigt, väldigt mycket jag. Det är fantastiskt. Mm. Vi ska hoppa in på lite lyssnarfrågor. Ja, vad trevligt. Sånt är kul. Ja, och då hoppar vi in på första frågan här. Mm. Där har vi den, ja. Så. Är du redo? Nu är det lyssnarfrågor. Mm. De måste man ju svara bra på. Ja. Hallå där alla framgångsvänner! Ny vecka, nya möjligheter, underbart. Och
en av de här möjligheterna som jag har fått är att återigen få med och ställa en fråga till dagens huvudperson. Och det är inte vem som helst, utan det är ju kanske en av Sveriges mest folkkära personer, Pernilla Wahlgren. Det är underbart. Finns det någon mer glädje och härlig person? Det kan jag knappt tänka mig. Hur som helst. Nej. Oj, det är min skärmsläckare. Ja, det lät som Oskar, jag ska säga det. Oj, sorry. Jag får ta hur som helst. Ja, vi får ta. Hur som helst i alla fall, Pernilla. Jag har egentligen två frågor till dig. Och den första är väl... Det är ju mer så här, va. Jag var jävligt söt som barn. Och det gick över fort, som morsan brukar säga. Men jag blev ju mer eller mindre jagad, alltså, av fan, mormor, farmor, moster, allihopa var där och skulle knäppa bilder på mig, va? Oj, oj, oj. Man fick ju fan inte vara i fred en sekund. Och då undrar jag, det här Wahlgrens väg som du spelar in, det har ju hållit på ett tag, och de där kamerorna, de rullar väl mer eller mindre dygnet runt, som jag förstår det. Känner du att du får något privatliv? Eller hur är det med den delen? Och när vi ändå är inne på den där delen med privatliv, så ja, det är ju så att det är ju omöjligt, va, att man inte slänger ett öga på de här magasinen som frugan tar hem då, när man varit hos frisören och så vidare. Och jag vet att det kanske inte ligger alls för mycket sanning i det, men då så hittar de rätt annat guldkorn, och just nu så wiktas det lite grann om någon chans i romans där för dig, Pernilla. Det är kanske någonting du kan dela med dig av för oss poddlyssnare. Jag hoppas på det i alla fall, och jag vill bara säga att du är helt fantastisk. Du har uppfostrat fantastiska barn, och ta hand om dig. Puss och kram. Nej, men gud. Det var snällt. Var var han från? Jag var inte Lidköping, för han pratade så här skärljud. Men gud, vilken härlig. Vad hette han? Jag vet inte vad han heter. Jag har massa lyssnarfrågor. Oj, det var många frågor. Om jag har något privatliv? Ja. Det tycker jag verkligen du att jag har. Du har ju det medans du, om du somnar vid 11 till att du vaknar vid 6. Ja. För då är de oftast inte inne. Nej. I rummet. På nätterna får jag faktiskt vara i fred. Men då har vi GoPros runt hela rummet. Ja, fast det känns i fred, fast för att du inte är vaken. Ja. Fast du filmas. Nej, men än så länge så har jag ju ett privatliv faktiskt. Men det är ju också, alltså själva... Anledningen till succé med Wahlgrens värld är ju för att vi delar med oss av så mycket faktiskt. Och jag tror att nästa säsong kommer bli den roligaste någonsin, för att jag delar med mig väldigt mycket, kan man säga. Och därför är det så svårt, för jag vill vara liksom, det är det som är så svårt. Det har ju varit så enkelt att filma när man har varit singel och inte haft någon och inte dejtar. Jag märker ju det nu redan, alltså bara det att jag har varit på några dejter och så är det redan ute. Visserligen då tack vare min dotter, men ändå. Och jag vill ju sitta och egentligen berätta massa saker, hur det känns och allting, men jag vågar inte, just för att jag då känner jag att men det vill jag hålla lite privat faktiskt. Men som sagt, när vi inte filmar, då är jag ju superprivat och gör ju saker, eller vad fan, då filmar jag ju mig själv på Insta Story eller lägger ut någonting ändå. Ja. Nej, jag har inget privatliv. Nej, det är det du kom fram till. Ja, ja, det är det. Nej. Ja, men det var väl det. Ja, men det var väl det som var primära frågan. Ja. Vi går vidare på lite andra frågor här. Då har vi en fråga, eller folk ser ju där också, så det är bra. Vi går vidare på den här. Där. Hej Pernilla, Cissi heter jag och jag kommer ifrån Örebro. Jag undrar om du skulle kunna nämna 3 personlighetsdrag eller saker hos dig som du skulle vilja utveckla eller bli bättre på. Tack så mycket och ha det så bra. Hej då!
Oj, hej Sissi, vilken svår fråga. Tre drag som jag vill bli bättre på. Hon kanske inte kollar någonting. Hon vet ju att du är redan fulländad. Exakt. Det går ju inte att bli bättre på något om man redan är bäst på allt. Nej, precis. Jag trodde jag var bäst på att tvätta, men tydligen var jag inte det, för jag krympte mina två favorittröjor precis innan jag kom hit. Skitsur för det. Så de blev korta, eller små heter det kanske. Men annars, vad skulle jag vilja utveckla? Jag skulle vilja utveckla mitt språk. Jag skulle vilja lära mig italienska. Det är en dröm jag har. Kan du spanska eller? Nej. Nej. Vill du inte spanska då, genom att du är spanier mycket? För det är jag lite vet. Sugen på när man är i Marbella. Jag skulle jättegärna vilja komma in i en affär och säga espanola, kabadabba, daga. Och sen ja, bara så säger de daga tillbaka och sen bara så går man ut. På. Det är klart, det är klart. Men du kan säga una cerveza por favor. Det vet du vad det är. Va? Kan du det? En öl, tack. Ja, en öl? Ja. Jag dricker inte så mycket öl. Nej, jag men det. Jag hade inte så bra koll på det heller. Okay. Jag är inte så bra på spanska. Nej, jag märker det. Jag märker det. Mm. Eller om jag behöver men förklara. Men du har mörkt utseende. Min pappa är från Chile. Chile? Ja, mm. Så jag skulle ju kunna allt det där. Men han försvann ju när jag var två. Ja, så du har aldrig liksom haft en del. Ja, tyvärr inte. Nej. Men jag är så sugen på att bara lära mig. Ja, det förstår flytande jag. Spanska. Ja, men det förstår så man det kan förstår svara om någon säger vill ha en öl, så kan man i alla fall säga nej. Exakt. No, cerveza, por no, favor. Gracias. Nej, men jag, om jag får välja mellan att prata spanska eller italienska, trots att jag har hus i Spanien, skulle jag välja italienska lätt. För jag tycker italienska är ett otroligt vackert språk. Mm. Och mina barn är ju då halvitalienare. Så att jag har en hemlig dröm att jag bara ska gå en sån här kurs. Och plötsligt när vi åker till Italien så ska jag bara briljera. Men det kommer inte hända, för jag är inte bra på att plugga. Nej, tyvärr. Det var och sen den. Så är det ju under den här resan så kommer det ju vara, det är ju lätt fyra säsonger av Wahlgrens värld bara när du ska lära italienska. Så ja, det kommer inte vara hemligt att du nej, det har du rätt i. Då kommer redan... De kommer ju inte bli imponerade om man säger så. De har redan hört dig. Överraskningsmoment. Och kollat. Ja, jag vet. Fan också. Ja, vi går vidare på nästa fråga. Hej Pernilla, mitt namn är Stella Lova och jag är 15 år gammal och bor i Skåne utanför Ystad. Jag undrar, hur blir man så framgångsrik som du är och har du tagit några risker? Jag vill också bara säga att du är supergrym Pernilla, sluta aldrig med det du gör. Nej. Gullig. Får inte sluta med det du gör. Nej, det ska jag inte. Hette hon Stella? Ja, jag tror det. Ja, jag kommer ihåg när Benjamin var med. Han är så duktig, han kommer ihåg allas namn. Det tänkte jag på, han upprepar alla namnen på en gång. Jag är lite namnafasi. Har du lyssnat på hans avsnitt här i podden? Ja, jag lyssnade på det när jag var i Marbella. Ah, ja. Jättebra ju. Jättebra. Jättebra. Ja, jättebra. Och det var då jag verkligen kände såhär, men gud, det är klart jag ska vara med. Mm. Ja. Så det var kul. Han pratade så fint om Bianca också tycker jag. Mm, verkligen. Ja, gud ja. Men de är så fina mot varandra faktiskt, syskonen. Det är jag väldigt, väldigt glad för. Man blir ju väldigt stolt när ens barn har bra relation liksom. Och hyllar och stöttar varandra. Men vad var frågan? Men hur blir man så framgångsrik som du är? Mm. Och den frågan kan jag förstår, den kan ju vara lite äcklig och kännas lite så. Mm. Men trots allt så, oavsett du vill eller inte, så har du lyckats ändå med ganska mycket. Mm. Det finns ju en anledning varför allt är slut så som det gör, att det är Sveriges mest tittade tv-program och det ena och andra. Och alltså jag tror att... Så att vad har dina nycklar varit att alltså kunna mina lyckas med det du har gjort? Ja, jag tror det är att jag har liksom känt mina begränsningar. Jag vet vad jag är bra på och då fokuserar jag på det istället för att liksom tacka ja till saker som ja, men till exempel, jag tycker att jag kan sjunga, men jag tycker inte att jag är världens bästa sångröst. Men när jag blandar min röst i en show ihop med komik och lite dans och lite roligt och lite allvar, då blir det en bra kombo. Men och jag går inte liksom runt och tror att jag är världens bästa sångerska. Sen har jag jättebra musikalröst, så det har ju varit perfekt för mig under de åren som jag har jobbat med musikal. Att jag har valt det, men att jag liksom ja, men tackat nej till roller. Jag har tackat nej till roller där jag känner såhär, nej vet du vad, det där är över min prestationsförmåga. Jag ska inte vara bra i den rollen för jag kan inte det. Eller Jag brukar ha så när jag känner att det saknas lite svar. Ja, då kör vi ett litet ljud. när gästen är lite tyst. Men jag är ju inte tyst. Nej, men och sen... Ja, det jag gör jag är väl bra då. Och sen att jag är mig själv, tror jag. Men vad säger du till ta Benjamin? Mm. Vad säger du till honom? Vad vill du att han ska få med sig från dig?
Har du något tips till honom till hur han ska klara livet? Ja, men där är ju han jätte... Han är ju redan ganska klar där. Han är sann mot sig själv. Han tackar inte ja till saker som han inte vill göra eller som han inte mår bra utav. Man får vara lite liksom... Man ska helst inte, kanske inte vara med överallt och tacka ja till allting. Det kunde jag göra förut. Jag bara sa ja till allting och hade liksom ingen tråd direkt. Och där tycker jag att han är ganska bra att... Ibland kan jag säga till honom att nej, nu tycker du ska landa i det här och gör inte det här samtidigt. För att då blir det för rörigt liksom. Sen är det inte alltid han lyssnar på mig eller så heller. Men det jag är mest stolt över med mina barn är att jag vet att alla som kommer att jobba med dem kommer säga att fan vad trevliga de var och vad artiga de var och vilken positiv energi de spred. Verkligen. Det är inte några liksom, trots att Bianca har PMS och inte kan vara härligaste mot mig ibland, så vet jag att hon alltid gör sitt bästa mot alla andra och är trevlig liksom. Men jag tycker att de har fötterna på jorden också. Det tycker jag, och då ändå får man säga att det finns väldigt många som inte har lyckats lika bra som de som inte har fötterna på jorden, så att det har de verkligen. Ja. Och det är också när man verkligen. Vi hoppar vidare på nästa fråga. Lina Wikström heter jag, jag kommer från Fagersta och jag har en fråga till dig. Hur länge sedan var det du hade sex? Ni skojar ju väldigt mycket om den frågan. Helst du och Bianca som jag har sett. Så var det verkligen 10 år sedan? Eller nu var det? Jag vill bara säga tack för den förebilden du är. Och du sprider otroligt mycket energi. Och jag blir väldigt glad av att följa dig. Ha det bra. Hej då. Hon blir glad av att följa dig om du bara svarar på hennes fråga. Ja, precis då. Adina hette hon. Adina, hur länge sedan var jag hade sex? Ja, det var väl några dagar sedan. Ja, var det inte 10 år sedan i alla fall. Nej. Har ni det på tejp eller är det otejpat? Uncut? Det kommer i säsong 10. Oj, cliffhanger! Nu börjar de sälja nu på... Exakt. På Discovery. Mm. Ja. Ja. In med sponsorn i full. In med det bara. Sex säljer. Då hoppar vi... Marcus Schenkenberg, har han ringt? Nej, det har jag inte, men jag har döpt dem lite grann till frågorna. Du är lite lik Marcus Schenkenberg. Ja, jag har inte träffat honom någon gång. Men jag... Du har fått höra det, eller? Jo, det har jag hört någon gång. Det har jag hört någon gång. Mm. Och han är Matrix också, jag hört. Keanu Reeves. Just det. Och han i Marcello också i Paradise Hotel. Ja! Den är också gud, hört. Gud, ja, verkligen. Och Kalle Moreus, ja. Och nu... Robert Aschberg. Va? Robert Aschberg, han för att är du inte... är rakad. Ja. Jaha. Nej. Ja. Vi hoppar vidare. Vi kör Schenkenberg när vi ändå har den på tråden. Ja. Hej Pernilla, hej Alexander. Jag tycker att du och din familj Pernilla är fantastiskt lysande stjärnor på kändishimlen i Sverige. Det är jätteroligt att följa er. Och jag är otroligt nyfiken på vad hände egentligen med Marcus Schenkenberg? Hälsar Kia i Sundsvall. Hejdå. Ja, vad hände med Marcus? Vad hände med Mackan? Nej, men jag och Mackan hade en liten fling. Det hade vi. Han är jättegullig. Verkligen. Supersnäll. Men... Vilka abs också. Ja, verkligen. Men det var inget seriöst. Hur länge sedan var det? Det var när jag gjorde Let's Dance. Så att det är ju faktiskt många år sedan. Jag ska inte säga att jag vet när det var, för att jag är jättedålig på årtal. Men... Var det någon som gjorde slut av er? Eller? Nej, alltså, vi var inte ihop. Nej, jag hade någon gång när jag var yngre så hade jag honom på min vägg. För jag såg honom som en så här. Ja, men då, role model. Ja, men då måste du ju tycka att du är lik honom då, eller då blir du väl glad att du är lik honom. Ja, verkligen, det är mer att jag blir glad av det. Jag har inte sett mig så, men jag tyckte att han gjorde en helt en häftig resa. Ja. Nej, men Marcus och jag som faktiskt han i USA, det var... och sen så var det så här, och sen var det något med de här Calvin Klein och grejer. Exakt. Och man bara jäklar. Nej, men han har ju verkligen gjort karriär och gjort det bästa av sitt liv, och sen är det ju grejen att han var ju ingen lammkött, vi är ju lika gamla. Så att, ja. Ja. Mm. Då har vi avhandlat bara det. Bara gott att säga, Marcus. Ja, jag med. Fast jag aldrig träffar. Då hoppar vi vidare på nästa. Mm. Hej Alex och Pernilla. Det här är Ranja från Västerås. Jag har en fråga till dig, Pernilla.
egentligen två frågor. Dels, vad kommer ditt nya, snygga, tjusiga hus kosta att bygga? Samt, vad tjänar du i månaden? Oj. Ha det jättefin. Hej, hej. Åh, lite nyfiken i en strut där. Ja. Men jag har ju lärt mina barn att man ska inte prata pengar. Så att det gör jag inte. Men som sagt, och jag vet faktiskt inte ens just nu vad mitt hus kommer att kosta. För det har man ju sett på alla såna här husbyggarprogram, att det blir alltid dyrare än vad man har tänkt sig. Så blir det. Så det kommer säkert bli dyrare än vad jag tänkt mig. Så mycket kan vi säga. Vad tänker du då? Det får jag inte säga. Nej, men vi har inte kommit dit än. Så att det kan jag faktiskt inte säga. Ska ni spränga mycket då? För där är ju jätteläskig kostnad. Exakt. Det kan ju bli så här... man har ju sett sprängningar för så här, så skulle kosta 1 miljon så kostar 5 miljoner. Ja, nej men absolut. Så att jag kan verkligen inte säga vad det kommer att gå på, utan fråga mig om ett år så kan jag säkert säga det. Hon kan fråga om ett år. Ja, precis. Ja, det var inte du som frågade. Nej, det var inte jag som frågade. Här kommer en söt tjej. Hej. Min fråga till Pernilla handlar om hennes relationen till med Benka. Och jag brukar inte följa programmet, men jag har sett några gånger och eller jag har sett det några gånger och oftast har jag lyckats att liksom se avsnitt som var väldigt så här, alltså lite bråkiga, alltså det var lite bråk, vilket också typ får mig att tänka efter, alltså lite så typ, ska detta verkligen visas på TV, typ om man tänker på typ alla småbarn och ungdomar som kollar på det och kanske ser henne som sin idol, och sedan kommer kan vara käften mot sina föräldrar hemma till exempel. Men i alla fall, det som jag skulle komma fram till handlar då om typ om ni bråkar lika mycket utanför programmet som ni gör liksom, som det man ser på TV:n ibland, är det liksom, och händer det lika ofta eller är det lika stor omfattning? Det är liksom det jag undrar, om det är exakt samma sak. Att ni, när ni väl bråkar så är det ingen skillnad om det visas på TV eller inte. Och sen om du känner typ att du har misslyckats med att typ uppfostra henne, med tanke på att när ni bråkar så av det jag ser så har hon liksom ingen respekt till sin mamma. Och det är också någonting som jag är uppvuxen med, att jag har en respekt framförallt till sina föräldrar och andra vuxna. Jag är uppvuxen i Polen. Och där är det kanske lite striktare än vad det är i Sverige. Att man får göra lite som man vill. Och därför reagerar jag starkt på det. Men jag vill liksom, jag vill veta hur du känner liksom om detta. Jag hoppas ni förstår min fråga. Ja, det var ganska tydligt. Ja, det var väldigt tydligt. Och jag förstår absolut. Det är ju så att de här bråken som har filmats är ju... Ja, det är ju liksom verkligen privat. Samtidigt skulle vi inte... Alltså när vi filmar ju så mycket hela tiden. Så när det händer så händer det. Och ibland tror jag nästan att det kan vara så att ett bråk blir kanske mer just för att man filmar också, att det blir nästan som man är hos en psykolog och sitter och pratar, går i parterapi och så gör liksom, blir att det blir bråk för att någon är där och ser en och tar fram det, för att vi bråkar faktiskt inte så ofta, nu för tiden bråkar vi väldigt sällan överhuvudtaget, och de här bråken som har filmats för Valgens värld då under året, det var under en period då Bianca inte mådde så bra. Och då triggades det väl igång på något sätt, och jag vet ju att vi skulle kunna ta bort dem helt, absolut, men jag vet också att det är väldigt många mammor och döttrar framför allt som har liknande relationer och som de som då ser programmet och tycker fan vad det hjälpte liksom. Vi satt hemma framför TV:n och jag tittade tillsammans med min mamma och jag kände igen vår relation är er. Sorry. Ja, och sen kunde vi sitta och prata om det och se på ett annat sätt. Sen vet jag att en del tycker att Bianca är respektlös mot mig och en del tycker att jag inte hör och ser Bianca, så att det är ju olika hur folk upplever oss. Men kan du gå till Bianca, för att hennes fråga är också så här, du känner att du är
misslyckas i ditt föräldraskap med att uppfostra henne. Men kan du typ efter, för jag har sett så här, vissa program också kan jag också reagera på så att, men det där var ju lite, det var lite väl hårt det där alltså. Och kan du då säga till henne efter sändningen bara, du, nu får du ta och coola ner dig? Nej, men då har vi ofta, när vi har bråkat så där, så, så slutar det ofta med att vi, att, att vi skiljs liksom. Det är inte så att kameran rullar och så sitter vi och bara pratar, utan då får det ju gå ett tag innan vi ses igen. För att man är så ledsen och upprörd just då. Och i mitt fall så är det så att jag har ju önskat, när barnen var i tonåren och de var respektlösa mot mig, att jag hade haft en pappa som hade kunnat sätta ner foten eller säga, så där säger inte du till din mamma, så där gör inte du. Men det har inte funnits någon sån pappa. Så ja, det har nog gjort att de i vissa fall har blivit ganska respektlösa med hur de pratar till mig. Jag ser ju stor skillnad med Theo liksom. Om han skulle säga någonting eller göra någonting, så skulle ju då hans pappa på en gång säga, så där gör du inte liksom. Men är det så då att du under den här tiden, vi säger när de var någonstans kanske 10-15 där någonstans, att det har blivit att du inte har orkat ta den fighten? Ja, inte orkat ta fighten eller tagit fighten själv, och det har liksom inte landat något bra. Så det var därför vi hade väldigt bråkigt och stökigt, tror jag, för att jag kände mig liksom maktlös, och Bianca tyckte inte att jag förstod henne, och så gick vi bara liksom i clinch hela tiden. Så att, förstod du inte henne då? Alltså var det en, är det en sak som också hon har rätt i? Ja, ja. Nej, jag förstod inte henne. Vi hade väldigt olika åsikter och mycket, och den här jobbiga perioden som jag nu har en 14-åring. Det är nu det börjar, när de vill liksom frigöra sig, och de ljuger kanske om liksom var de är, och man vill ha koll på att de kommer hem i tid, och det var mycket fester hemma och hon ljög, och det var otroligt tufft att ta det själv. Och till slut så blev jag bara den där liksom tjatmorsan som bara var liksom arg och besviken på henne hela tiden, och ja, det blev som en ond cirkel. Så att där hade jag nog absolut behövt uppbackning och någon som jag kunde dela det där jobbiga med. Ja, det är ju tufft. Alltså, jag har inte kommit dit än. Men jag vet ju själv att när jag var i den åldern också. Alltså, det är så mycket som händer. Och man tror, rätt vad det är, så tror man att man har ju ett bättre självförtroende. Kanske inte självkänsla, men självförtroende då än vad man har nu. Ja. Man tror att man är odödlig. Och sen tror man också att, fy fan vad korkade och dumma huvud alla är. Att de inte fattar. Ja, alltså, exakt. Vad är deras problem? Ja, ja. Och då när man rätt, och sen ska man hitta sin identitet och komma dit, och sen bara så, och det är bara gå på natt bara, och sen bara bam. Ja, nej, jag tror man att man vet bäst själv, och då ska man hantera sådana där hormonmonster som förälder. Och jag kände ju inte igen mig alls, för jag var ju världens snällaste tonåring. Alltså, jag har ju aldrig haft en konflikt med mina föräldrar någonsin. Jag var så här, du vet, de var också väldigt mycket frihet under ansvar. Jag tror att man var lite coolare som förälder förr i tiden på något sätt. Nu är det så mycket som kan hända, och man blir vansinnig om man inte får tag på dem, att de inte har på sina mobiltelefoner hela tiden, eller man ser dem på Hitta min iPhone, då blir man ju galen liksom. Så att, nej, det var, jag hoppas att jag får det lite lugnare med Theo i tonåren. I hope, jag orkar inte gå igenom det en gång till. Ja, jag förstår. Hur ser planerna ut för dig nu resten 2021? Ja, alltså vi filmar ju på med Wahlgrens värld. Och sen sitter vi och väntar på att det ska öppna upp så man får börja showen igen. Och det gör ju alla i artistbranschen. Absolut. Det känns ju overkligt att man ska få stå på en scen och uppträda för en fullsatt salong. Men det känns overkligt, som man undrar lite, kommer det ske 21? Eller får vi vänta 22? Alla hoppas ju på att det ska bli typ så här i oktober kanske. Vad ser jag annars fram emot? Nej, men Marbella kanske? Marbella, absolut. Vi måste spela någon paddel där. Ja, det måste vi. Får vi komma och ses? Får jag komma och hälsa på ert nya hus? Vi flyttar in om 2 veckor. Åh, gud vad kul. Ja. Shit. Så jäkla roligt alltså. Ja. Är det nära? Jag bor ju typ 10 minuter från Marbella. Ja, men vi bor i Pasellas del Golf. Vi har ju också en egen paddelbana. Nästa jag viskar. Oh, så jäkla sjukt. Alltså, om ni delar med de som har det området. Ja, eller? Det är 7 hus som är i en
gated community. Som är, så att vi sju har en, ja, lite saker, bland annat en paddelbana. Vilket är så stort. Så jag köpte en bollmaskin också. Oh, men gud. Så jäkla roligt. Gud vad roligt. Man är ju så paddelnörd nu. Ja, ja, ja. Man är skadad dock hela tiden, som alla andra. Ja, ja, precis, precis. Så det blir ju, det blir lätt så. Ja, vad roligt. Nej, men så att, ja, sen får vi se vad som händer då med kärlekslivet. Men verkligen. Det, men det är också, det känns väldigt, väldigt härligt och väldigt rätt att jag har öppnat upp den dörren äntligen. Men jättekul. Liksom. Men jättekul. Känner du dig kär? Nej, alltså det här är jättenytt. Så att jag känner mig liksom kär i kärleken, eller känner mig liksom pirrig och glad att jag har vågat öppna upp mitt hjärta. För det har verkligen funnits en period där jag tänkt att jag kommer aldrig göra det. Men har det varit svårt? För att det känns ju inte som att du har haft problem att göra det om du vill göra det. Nej. Men du har inte känt bara att du orkar inte, eller är det att du är rädd för att göra det? Ja, jag har varit liksom självvald singel och jag har mått så bra de senaste åren och varit så lycklig. Och det har jag inte varit under så många år innan. Så att jag kände att så här bra som jag mår, jag vågar inte riska det. Med att träffa någon ny och få hjärtat sårad krossat och igen och bli sårad. Mm. Och till slut så bara kände jag så här, nej, jag har inget behov. Jag längtar inte efter att träffa någon. Det kommer bara kännas konstigt. Vadå ska jag ha någon kille här hemma? Eller liksom. Tills att jag kom till en punkt där jag bara, nej, men jag kanske bara ska våga helt enkelt. Och det är jag glad för. Jag har ingen aning om var det här kommer att landa. Men jag är jätteglad att jag liksom vågat kasta mig ut. Träffades ni på nätet eller träffades ni genom real life? Gemensamma vänner. Mm. Mm. Klassiska svaret. Mm. Funkar alltid. Ja, men det var lite det var lite så jag ville träffas. Ingen nätdating. Jag kände det redan från start att det är inte min grej liksom. Nej. Mm. Du har varit helt fantastisk att ha dig med, Pernilla. Ja, men det har varit jätteroligt. Jag tycker det var jättefint samtal. Ja, det var jättekul att ha dig med, verkligen. Ja, tack för att du fick komma. Så stort, stort tack att du var med, Pernilla. Så ses vi i Marbella. Det gör vi. Mm. Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det och även subscriba på kanalen så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.